Solna norr om Stockholm och i Jordbro sköts samma kväll ytterligare en man. I Jordbro-skjutningen finns en misstänkt gripen och samband mellan dygnets våldsdåd utreds. Vi sitter och tittar på parallella händelser som har skett i närtid och även längre bak i tiden i region Stockholm men även i andra regioner för att kunna dra slutsatser över i vilket sammanhang det här har inträffat. Och reporter Annie Mellbert och fotograf Thomas Yvital är på plats i Farsta centrum. Annie, vad händer där nu dagen efter? Jo, här precis vid tunnelbaneingången bakom mig så har en del folk samlats för bland annat att tända ljus och lägga blommor. Det finns även polis på plats. Man har precis städat undan det glasplitter som har funnits på platsen. Och även representanter från Svenska kyrkan har varit här. Och Centrumkyrkan här i Farsta kommer hålla öppet idag, har man meddelat, just för att folk ska kunna komma dit och få prata. Tack för det, Annie Mellbert som fortsätter finnas på plats under dagen.